Vi ser ju alla att frihet på nätet är en, en nyckelfråga idag. Det är inte minst för företagen och alla de som verkar ute i världen. Vi har sett det, precis som Carl sa här, den arabiska våren. Det hade inte varit möjligt överhuvudtaget om vi inte hade byggt upp nätet, om vi inte hade haft kommunikation. Eriksson, svenskt företag, var ett tydligt exempel i den här delen av världen som tillsammans med andra företag också gjorde det möjligt för människor att kräva reformer, att kunna samla sig, demonstrera och göra det som vi faktiskt ser nu. Och Det här är ju naturligtvis någonting som Sverige uppmuntrar: att det ska vara frihet på nätet och det ska gälla över hela världen, och det ska inte minst gälla för företagen. För Det är ju företagens teknik som också gör det möjligt att eh, få ökad tillväxt att eh, se till att det blir kunskapsutveckling och att det blir bättre livskvalitet för människor. Och I vårt arbete tillsammans med de andra OECD-länderna har vi ju länge talat om Corporate Social Responsibility, eller CSR som vi kallar det dagligdags. Sverige har till och med en specifik ambassadör för CSR-frågor. Vi har fokuserat mycket på det här. Vi hade en konferens under vårt ordförandeskap 2009 som också la grunden för FNs ram nu för, för regler eller riktlinjer. För multinationella företag och eh, dessutom har vi nu eh, här bara för en månad sen när vi hade stort eh, 50-årsjubileum för OECD lyckats få med just frihet på nätet inom de här riktlinjerna förut har det, det handlar det är fyra stycken grundpelare det handlar om mänskliga rättigheter respekten för det. Det handlar om arbetstagarens rättigheter, det handlar om att visa miljöhänsyn och det handlar om att motverka korruption. Nu finns ett femte ben, som då handlar om frihet på nätet. Och, eh det här arbetet är oerhört viktigt. och det inser många företag idag. Man stärker sitt varumärke helt enkelt när man arbetar enligt OECDs riktlinjer. Vi kan se svenska företag världen över som är otroligt duktiga på eh, socialt ansvarstagande och också ställer krav på alla sina kunder. Ute i världen. ute eh, Nu ska vi då också ha med frihet på nätet. Någonting som Sverige har drivit väldigt hårt. Och, eh, Även eh, Hillary Clinton från USA har, har drivit på det här mycket. Hon var ordförande under det här mötet. Så att, eh, Jag ser framför mig en, hur det här kommer att bli allt viktigare för företagen. Vi kan tycka i Sverige att jo, men vi har redan frihet på näten för företagen. En, det, här, här går det jättebra. Men vi ser andra länder där detta inte existerar. Vi kan ta Kina som ett exempel. Om vi tittar på eh, Kinas eh, ICT-industri så är det ofta så att det är censurerade krypterade datorer redan från början som säljs. Vi kan också jämföra då med Indien, som också har en ganska välutvecklad eh, IT-industri. Där har man tio gånger större export. Båda dessa är då tillväxtländer. Men man ser vilken enorm skillnad det är när det inte är censurerat. i någon form. Utan att Det får vara fritt på nätet. Naturligtvis så, så ställer Det här ju också, kommer ju att ställa krav världen över på att vi inte längre ska behöva se censur, kryptering eller på något sätt att man hindrar människor från att, att finnas. på nätet. Vi hade andra exempel på, på flera länder som också ville gå in och läsa människors Blackberries. Det är ett annat sådant exempel. Och, jobbet med CSR gäller ju både för stater och för företag. Vi har alltid sagt att det ska vara företagsägt och företagsdrivet. Men det är fortfarande så att... Länderna själva också ska lyfta frågan och möjliggöra för företagen att faktiskt kunna, kunna verka i den riktningen. Vi kommer också att anordna en konferens i höst i november, närmare bestämt i Stockholm där jag kommer vara värd. Och då ska vi också diskutera OECDs riktlinjer ytterligare och friheten på nätet tillsammans med företag och eh, olika experter och se hur kan vi jobba ihop, hur kan regeringen underlätta för det här eh, och vad kan företagen göra för att vi ska få eh, det femte benet fullt ut inom CSR-frågor också. Därför vi ser att, att eh, internet utvecklas snabbt och eh, om fem, tio år så kommer det här, det kommer vara en nödvändighet för alla som faktiskt vill röra sig internationellt. och Alla som befinner sig på export eller har import har helt enkelt kontakter med varandra. Och jag är övertygad om också att fler och fler affärer kommer att göras över nätet. Mycket mer kommer att handla om internettjänster än vad vi ser idag.